KF Offshore Race presenteras av Avantime, marknadskommunikation och strategisk IT. Bilia Group, BMW i Stockholm och Göteborg. Screen 9, videolösningar för internet. Och Helly Hansen. Hallå där! Tjena! Hej! Hey. Du, vad håller ni på med? Det verkar vara förberedelser in i det sista. Ja, det är säkerhetskontroll som vi behöver ha innan start. Kolla så att vi har batterier och lampor. Och det går enligt planerna? Ja, det saknas en del saker som vi behöver komplettera. Vi får åka och handla. Det ser väldigt seglingsaktigt ut. Det är första och förstår det sett för dig eller varit med innan? Jag har varit med förut. Hur många gånger då? Jag har seglat Gotland runt 2 gånger tidigare. Och det här, tänker du nu när de startar in i Stockholm? Är det något lite extra över det? Absolut, jag tycker att det är riktigt coolt att vi har starten här. Det känns som att seglingen går framåt och blir mycket större.